Så underbart att få påminna oss om att vi är så djupt älskade av Gud och av Herren. Jag tänker att i den tid som du och jag lever i nu så behöver vi verkligen påminna oss om detta väldigt mycket. I alla fall har jag en förmåga att tappa den sanningen. Så tack för det, att Herren älskar oss så oändligt mycket faktiskt, att vi inte riktigt förstår det. Idag ska vi börja vår predikan lite annorlunda, så därför att jag har förstått här av en del att förra gången när jag började med min lilla serie så sa jag så här att man kan gå in på spellistor, sa jag, på min YouTube, eller på min, på vår YouTube-kanal, det är inte min YouTube-kanal, vår YouTube-kanal, och så kan man leta reda på liksom den undervisningen jag hade för 2 år sedan, och så kan man titta på det och så vidare. Och då har jag förstått det, att en del bara spellistor. Vad är det? Oj, oj, det har jag ingen aning om. Så jag tänkte nu att vi ska ta några snabba minuter här bara och visa var hittar man spellistor på YouTube. Så nu ska vi se här då, Hjalmar, om du får upp här. Den uppe ser ni längst upp där nu. Nu ska vi se om filmkameran är med också här, så alla ser detta. Så står det sök, där skriver man in EFS Örkelljunga. Eller någon annan kyrka som man vill titta på. Det är många som har sådana här YouTube-kanaler som man kan skriva in vilken kyrka man önskar. Och så trycker man då sen där, EFS Örkelljunga, jajamän. Då kommer man fram här. Här har jag förstått att här är väldigt många som tänker, yes, nu är jag framme. Men så är inte fallet. Om du drar ner lite där, Hjalmar, så får vi se här. Nu är vårat här uppe. Men kolla här, här kommer det gudstjänster och livesändningar från Israel, här är längst ner här. Och här ligger en massa olika saker man hittar på den här sidan. Jag brukar tänka så här, det här är lådor eller boxar som olika kyrkor har. Så kan man liksom leta reda på vilken kyrka vill jag liksom se, vilken box vill jag gå in i. Så nu är du inte framme, nu kör vi upp där igen så du kommer. Utan det du behöver göra nu för att komma in på vår YouTube-kanal, det är att trycka på den orangea knappen där som det står E på. Jajamän, kolla. Nu är vi inne på våran YouTube-kanal. Nu finns det bara våra saker här. Och om man då tittar lite här nere, som ni ser, där ligger de senaste gudstjänsterna. Och nu håller vi på live där och sänder här. Ni ser ju Eva-Marie och Johnny där och så. Och här nere ligger de senaste gudstjänsterna. Ja. Men om vi går upp nu igen då, så ska vi se här. Så ser man vårt hus, då vet man, nu är vi inne. Sen har ni den här raden längst ner där, som han kör med sin pil där. Om man tittar hem där till exempel, där är vi nu. Och sen om du då går in på video, kan du gå upp där nu och titta. Ja, här ligger alla sånt som är inspelat, gudstjänster och bibelstudier och så vidare. Det hittar man på video. Sen kan man kolla på live. Det kan du nu klockan, när vi har slutat sända vår gudstjänst vid 11:30 ungefär, så kan du, och några minuter senare, så kan du gå in på live och så hittar du vår gudstjänst som vi har här idag. Så kan du titta på den gudstjänsten redan då, för den ligger där under live, live-inspelningar. Och nu kommer vi till det viktiga, ser ni? Spellistor, det har ingenting med musik att göra. Tryck där! Och nu tänker jag så här, den är boxen, ni vet som jag sa, att man går in i EFS-boxen. Helt plötsligt har du en massa permar i den boxen där. Och så står det lite olika saker på permarna, och så kan du fundera över vilken perm vill jag titta på idag. Jo, så kanske du vill titta på några olika permar. Du har bibelstudier med Amos, förbunden i Bibeln. Du har Johannes evangeliet, du har våra gudstjänster. Du kan kolla på Jan Sköld där till exempel om du har lust med det. Och det finns massa olika. Vi tar till exempel bibelstudier med Amos då. Så står det där nere, visa hela listan. Trycker du på den? Tjoflöjt! Där kommer alla 8 gutt eller undervisningspass som vi har haft om Amos. Då kan man bara gå in och trycka på någon av dem utifrån vilket man vill se. Och där har du spellistor, det är som permar som ligger i den här boxen. Du kan gå tillbaka igen då, där uppe. Så, och sen kan du se om vi hittar våran här nu då, som vi håller på. Att tillhöra Guds rike, kör ner där, då kan du ta upp hela listan. Här har du dem. Undervisningspasserna vi hade här för 2 år sedan. Där kan man titta på dem. Så kan du gå tillbaka. Så det här är jättesmart att hitta detta. Och tycker man sen att det här var ju ganska intressant, det här skulle jag vilja veta mer om, och när vi gör nya saker, då trycker man på prenumerera där uppe. Det betyder att det kostar ingenting. Det är helt gratis. Men så fort vi lägger ut någonting från vår sida här på vår YouTube-kanal, så får du ett liten notis om det.
i din telefon eller på din padda eller på din dator. Det är helt gratis, det har ingenting med pengar att göra överhuvudtaget. Så det där är jättesmart om man vill göra det. Så detta var lite enkelt då hur man kan hitta. Så det är egentligen då, vad kan man säga, två tryckknappningar som man behöver göra. Skriv in namnet på YouTube, tryck på den orangea knappen, duck, och så är du inne på vår sida. Så enkelt är det. Men du vet man inte detta så är ju allting svårt. Ja, så den här listan där nere då med hem, video, spellistor och så vidare, det är bra att känna till. Så att nu får ni gå hem allihopa och testa idag här och se om ni hittar. Så, nu så, nog om det. Tusen tack för detta, att vi kunde få se detta. Då tackar vi dig Jesus att vi också nu får komma inför ditt ansikte här. Tack att du använder sådana fantastiska verktyg idag som YouTube och sociala medier på olika sätt, Herre, för att nå människor med budskapet om dig Jesus. Och tack att vi tillsammans med många andra kyrkor får vara med och sprida ditt ord på nätet på det här sättet. Och vi ber Fader att du gör oss, alltså, jag gör oss så bra vi bara kan på detta Herre, för att människor ska få tag i det eviga livet. Och nu lägger vi denna predikan och det jag ska dela idag i dina välsignade händer och ber om att du ska vägleda oss var och en. Om detta ber vi i Jesu namn. Amen. Jajamän, då ska vi se här om vi kan få upp den första, så att säga, bilden här sen. Den tror jag du lägger upp där, va? Jajamän. Ja, idag då ska vi fortsätta med det som vi började på förra veckan då jag gav en liten introduktion. Så har du inte tittat på den så gör gärna det om du har lust i eftermiddag. Vi ska nämligen den här hösten försöka se lite grann på Bibelns syn på sexualitet. Och man kan ju fundera över varför ska vi göra det? Jo, därför att hela vårt samhälle är ju genomsexualiserat idag. Det är i alla kanaler, i alla tv-program, överallt så finns den här tråden med. Och då känns det jätteviktigt att du och jag liksom får påminna oss om vad säger Gud om detta fantastiska som han har skapat och gett till människan. Så det är liksom mitt syfte att jag vill ge dig och mig lite mer, vad ska man säga, kött på benen. Så att du och jag liksom kan känna oss trygga i det som Gud säger i sitt ord om hur vi ska hantera vår sexualitet och våra gemenskaper och vår relation och så vidare vi har med människor. Så därför tänker jag att detta är ett viktigt område. Och idag då så ska vi ju titta på det ni ser här bakom mig, äktenskapet. Vi behöver börja i den delen av vad Gud säger för att förstå vad han säger om de här sakerna. Men som jag sa då förra gången, som jag kommer poängtera tror jag varenda gång vi har de här undervisningspassen, antingen i början eller i slutet, vi får se hur det blir. Men så vill jag säga så här som är så viktigt, att jag talar inte om de här frågorna för att någon utav er som är här eller ni som sitter hemma och ser på det här nu eller senare ska känna er dömda över mina ord. Det är jätteviktigt. För det här är så lätt att man kan känna sig fördömd i det här. För allihopa utav oss vet ju att vi har misslyckats på olika sätt i de här områdena. Så att det är inte meningen att någon utav er ska känna er dömd av mig. Och som jag sa förra gången, känner du dig dömd av mig, då har jag misslyckats. Därför det är inte mina ord som ska döma dig. Jag har ju mitt bagage med mig. Så att jag kan ju inte liksom gå och döma dig på något vis. För att jag har ju mina erfarenheter med mig i mitt liv. Men om Guds ord får drabba våra liv, då är det något annat. Och det kan faktiskt göra ont ibland. När Guds ord drabbar våra hjärtan och man märker att här behöver jag kanske korrigera mitt liv lite granna utifrån vad Gud säger i sitt ord. Och det där är ju inte alltid så jätteenkelt. Men det som händer när Guds ord får drabba våra hjärtan och när vi får jobba med det i våra liv, det är att det alltid blir något positivt i slutändan. Därför Gud vill alltid komma med nåd, han vill komma med upprättelse, han vill ge dig sin förlåtelse och han vill möta dig i ditt liv. Så det här är jätteviktigt att ta med sig. Därför att jag ska försöka, som jag sa förra gången, så klart och tydligt jag kan förklara vad Gud säger i sitt ord. Utan att bry mig om hur ditt och mitt liv ser ut. Därför jag vet ju att ditt och mitt liv är precis som alla andra liv. Vi har massa besvärligheter och krångligheter i oss. Men jag ska försöka säga, vad säger Gud? Och så ska du och jag veta
att Gud älskar dig och mig. Precis som vi sjöng idag här i lovsången. Det måste vi ha med oss när vi går in i detta. Så om Guds ord får drabba ditt liv, det är en sak. Men låt inte mina ord, för du ska inte känna dig dömd av mig. Så vi ska alltså prata lite om äktenskapet idag. Och det här är ju superknepigt, tänker jag. Och det är därför många då inte tar upp den här frågan på det här sättet. Eftersom det är så knepigt. Därför vi som sitter här, ni som sitter hemma och lyssnar på detta nu eller vid ett senare tillfälle. Vi har olika erfarenheter bland oss. En del är gifta. Andra är skilda, mer än en gång hörde vi förra gången. En del är singlar och letar efter någon att hitta, en partner att dela sitt liv med. Andra har valt att leva ensamma. Så vi har massa olika erfarenheter med oss in i det här. Och jag har aldrig varit gift. Och därför har jag ju inga erfarenheter av det här personligen. Men jag kommer ju från en familj där mina föräldrar var gifta. Sen skilde de sig förvisso. Men under ganska lång tid av min barndom så levde jag i en familj där man var gift så att säga. Och jag har vänner som har ingått äktenskap. Så på det sättet har jag ju en del erfarenhet. Men jag har ingen egen personlig erfarenhet utav detta. Utan jag är väl kanske en av dem som på något vis då har valt att bo själv. Jag tillhör väl den kategorin av människor. Men jag tror ändå att jag kanske kan få prata om detta utifrån vad Gud säger om de här sakerna. Och jag är också väldigt medveten om att det finns så mycket smärta i många äktenskap. Och det finns så mycket smärta i det som sker i våra äktenskap och ibland leder det till skilsmässa. Så jag vet allt detta och jag vet att det här inte är enkelt. Så jag står inte här och säger hur enkelt allting är. Bara för att vi lyssnar på vad Guds ord säger så är allt jätteenkelt och klart. Nej, det är inte det. Det är knepigt att vara människa, hörni. Det är knepigt med relationer. Det är knepigt på många olika sätt. Så därför så har du och jag en mängd olika erfarenheter och uppfattningar om äktenskapet som kommer påverka er nu när jag pratar om det här. Vad ni kommer uppfatta och hur ni kommer ta emot det här. För så är det ju att det vi bär på i våra liv, den så att säga resonansbotten vi har, det är den som så att säga tar emot det vi hör. Så kommer det vara att vi reagerar olika. Nu tycker jag att jag har gjort en god inledning här. Så nu hoppas jag att ni alla är med på att det här liksom, inte är något dömande från min sida. Utan att Herren vill lära oss och undervisa oss om hans underbara ord. Nog sagt om det. Nu går vi till Bibeln och så ska vi se vad Gud har att säga om den här saken. För att du och jag ska förstå. Nu tror jag att många av er vet detta redan. Men jag tänker att i den här tiden vi lever i så behöver vi aktualisera detta. Så att vi liksom kan känna att jag står på en god grund i min uppfattning. Därför den uppfattning jag kommer presentera idag går på tvärsen med samhällets uppfattning idag. Vi är udda fåglar kan man säga i Sverige idag. Att tycka, eller att jag är en udda fågel, jag ska inte säga vad du tycker. Därför du kan ha en annan uppfattning än mig. Men jag, i min uppfattning, så är jag en udda fågel idag. Utifrån det jag tycker och det jag läser i Guds ord. Så därför behöver vi liksom ta oss tillbaka till skapelsen. Därför ska du och jag förstå vad Gud vill säga om äktenskapet. Så måste vi börja i skapelsen. Hur tänkte Gud från början när det gäller äktenskapet? Sen har det blivit på ett visst sätt som vi vet. Men hur var Guds tanke? Det behöver vi börja där. Hur var det, eller vad var det Gud sa om människan innan syndafallet? För det är där du har ursprunget för dig och mig. Det som var Guds tanke med mänskligheten, det hittar du där i de första två kapitlerna i vår bibel. Så låt oss gå tillbaka dit. Vi ska titta snart på några bibelställen också. Och vi vet ju som jag redan har sagt att vi lever ju i en sprucken och sårig värld, alla vi människor. Vi lever alltså i en verklighet där vi varje dag är drabbad av synden. Av det som jag ibland brukar kalla för egoismen. Du vet, jag fattar ju inte vad synd är riktigt. Alltså, det är ett så konstigt ord. Så att jag behöver förändra det så jag begriper lite bättre. Och för mig är ordet egoism en bra synonym till ordet synd. Det handlar bara om jag, mig och mitt. Det är ju det synden gör i våra liv. Jag ska ha största tårtbiten. Jag ska ha den största glassen. Och jag ska ha den främsta platsen på olika sätt. Så.
Så att det är det jag brukar säga, egoismen eller synden. Och vi är alla drabbade av detta. Och det betyder ju också då att människans sexualitet är drabbad av synden. Så även den liksom har kommit under syndafallet. Människans sexualitet skapade, som jag har sagt, underbart god. Det var något mycket gott Gud gav människan. Men i och med syndafallet så har också den blivit skadad och sårad av syndens konsekvenser. Så det finns ingen människa på denna jord, skulle jag vilja säga, som har en sexualitet som är på det sättet som Gud tänkte det från början. Ingen har det. Inte någon. Utan alla lever vi under syndens konsekvenser också på det området. I bröstenhet, i sårighet och i smärta på många olika sätt. Och det här tycker jag är väldigt viktigt nu när vi går in i de här frågorna som vi gör nu när vi ska titta på Bibelns syn på sexualitet. Så att oavsett om du säger det vara heterosexuell eller homosexuell eller bisexuell eller transsexuell eller vad du definierar dig som, så är du bärare av en brusten sexualitet. Det är vi alla. Det är ingen som har det på det sättet Gud tänkte från början. Därför allting hamnade under syndafallet och under syndens konsekvenser. Så det här är bra att veta. Så det är inte så att det är någon som liksom har någonting bättre eller helare på det sättet. Bättre men helare på det sättet. Utan vi är alla lika i det området. Nog om det. Nu så ska vi läsa från första Mosebok 1 och 26 och några versar därifrån. Nu ska jag bara se om jag får upp detta här också. Vi ska läsa från vers 26 och så läser vi. Gud sa, låt oss göra människor till vår avbild lika oss. Och så går vi ner till vers 27. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem och sa till dem, var fruktsamma och föröka er och uppfyll jorden och lägg den under er. Det här tycker jag alltid är så underbart att Herren säger det här liksom. Var fruktsamma och föröka er, det sa han innan syndafallet. Och det här är ju bara en sån äkthetsstämpel på att Gud har skapat människan med en god sexualitet från början. Det är ingenting som vi behöver skämmas över. Jag tycker det är så underbart att få säga detta. För ibland så är det som att kyrkan har fått stämpeln på oss. Som att vi liksom skäms för sexualiteten. Som att vi skäms och tycker den liksom är lite mindre värd. Eller sådär. Inte alls. Jag menar, Gud gav människan det innan syndafallet. Så han är liksom helt med på detta. Och tycker detta är något gott hos människan. Jag älskar att läsa detta. Därför jag tycker det är så tråkigt när vi ibland får ryktet om oss att vi skulle vara sexualfientliga. Inte alls. Men här har vi alltså utgångspunkten då för all mänsklighet. Och det är ju detta att människan är skapad till Guds avbild. Och det här gör ju att du och jag som människa, vi har en särställning i skapelsen. Alltså det är något annorlunda med dig och mig. Alltså vi är något annat än ett djur. Och det vet ju jag att en del inte tycker. Men jag menar att jag känner det att jag har en avbild som är från Herren. Så jag är något annat, något unikt än ett djur. Det betyder inte att djuren är dåliga eller att djuren har liksom ett dåligt värde. Men du och jag, vi står i en annan relation till vår skapare än vad djuren gör. Så därför tänker jag ibland sträck på dig människa. Och liksom vara glad över att du är skapad till Guds avbild. Så vi har en unik kallelse som inte djuren har. Det är att vi är spegelbilder av Gud. Vi är en avbild. Så i varje människa på denna jord. Det här tror jag du och jag känner till. Men vad vi behöver påminna oss om detta. I varje människa på denna jord så finns det en avbild av Herren. I varje människa. Oavsett vad hon gör. Hur hon beter sig. Så finns det en avbild i varje människa. En gudslikhet i varje människa. Visserligen är den här gudslikheten sprucken och skadad. Det är den hos oss allihopa. Men avbilden finns där hos varenda levande människa på denna jord. Och också hos dig och mig. Visst är det härligt? Att vi har en avbild av Gud inom oss. En gudslikhet. Och denna avbild då, säger Herren, finns i två exemplar.
Och Gud skapade människan till sin avbild, till man och kvinna skapade han dem. Så utifrån Guds ord och utifrån kyrkans tro och lära genom hela historien så är människosläktet skapat i en manlig sort och i en kvinnlig sort. Vi är skapade till man och kvinna. Det finns alltså två kön. Antingen är du en manlig kön eller också är du ett kvinnligt kön. Och så har kyrkan lärt och så har vi egentligen hela samhället lärt ända fram till vår tid. Där man ibland har andra tankar. Så det finns alltså två varianter av människor. En manlig sort och en kvinnlig sort. Och idag råder det ju väldigt stor förvirring om detta kan man väl säga. Och det ska vi inte prata om idag utan det ska jag ta vid ett senare tillfälle. Men här är det gott för dig och mig att kunna ställa oss på Guds sanna ord och säga nej men vi är faktiskt skapade. Till man och kvinna. Sen kan det vara krångligheter och svårigheter i våra liv. Det är en annan sak. Men det finns två kön att relatera till. Och det är man och kvinna. Så det här är viktigt när vi tittar på de här bitarna. Att det var så Gud tänkte och det var så han skapade. Och det här med att vi är skapade då till man och kvinna som vi ser här innan syndafallet. Det är också grunden för vilka som kan ingå äktenskap med varandra. Det kommer också utifrån denna så att säga, beskrivning som Gud gör av människan då innan syndafallet. Nu tänkte jag att vi ska läsa det jag kallar i alla fall. Jag vet inte om man kallar detta någon annanstans. Men jag fattar åtminstone vad det är. Jag kallar instiftelseorden för äktenskapet. Jag kallar det så. Och vi läser från första Mosebok 2:24. Jo men jag tror man läser det faktiskt när man viger människorna och tänker efter. Jag har inte så många vigslar så jag är liksom inte så van vid det. Jag får titta med någon där nere liksom. Ja, han skrattar där nere. Han har mer vigslar än jag. Ja, så. Vi läser första Mosebok 2:24. Därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru och det ska bli ett kött. Här har vi äktenskapets instiftelseord. Och då vill jag också bara påminna igen att vi befinner oss alltså fortfarande innan syndafallet. Så det betyder att det Gud säger här i det vi nu läser, det är alltså hans ursprungstanke. Det var så Gud tänkte när han skapade människan. Det var så här det skulle gå till. Det var så här människan skulle ha det. Och den här tanken gäller fortfarande. Den har inte ändrats någonting under historiens gång. Utan trots att du och jag bär på synden i våra liv så är vi fortfarande en avbild av Gud. Så det har liksom inte ändrat. Vi blev en avbild av Gud innan syndafallet när Gud skapade människan. Och det har inte ändrats någonting tack vare syndafallet. Utan vi är fortfarande en avbild av honom. Och trots synden så skapas vi fortfarande till man och kvinna. Så det Gud bestämde här, det är fortfarande så att säga giltigt här år 2023. Det har liksom inte förändrats. Trots att vi brottas med våra liv så är det fortfarande detta som är Guds ursprungstanke. Så tänkte jag så säga så här, och så tror man inte att Gud finns. Alltså man tror inte att det finns en skapare. Ja då förstår jag att då tycker man det jag säger just nu är rappakalja. Givetvis, det tycker man jag pratar helt nonsens alltså. För det kan jag förstå att man tycker om man inte tror att det finns en Gud. För då är ju människan Gud istället. Och då kan man utgå från människan vad jag tycker, mig och mitt. Men vi som tillhör Herren, vi har ju en annan så att säga, blick. Vi har ju Herren som vår så att säga, ledare. Som ska liksom vägleda oss i våra liv, hur vi ska leva. Och för oss då, vi som har mött Jesus, så är ju detta som Bibeln tar upp grunden för dig och mig att stå på. Och liksom på något vis, detta vi nu har läst, det är själva fundamentet för vad det innebär att vara människa. Och jag tycker detta är väldigt skönt. Därför det kan jag få luta mig tillbaka i denna otroligt förvirrade verklighet som många människor lever i idag. Så kan jag få känna, nej men du vet jag är skapad till Guds avbild. Jag är skapad till kvinna, visserligen för krångligt ibland och sådär. Men jag är ändå skapad till kvinna och jag får bara luta mig mot honom och känna, här får jag vara trygg i detta. Och för mig tycker jag så här, jättegott att få veta det här. Och sen vet jag ändå att vi krånglar och det är svårt på många sätt. Men det är ändå själva fundamentet som vi läser om. Låt oss titta på de här med äktenskapets instiftelseord. Man brukar prata om tre saker
när man pratar om de här bitarna. Och ni som har gått konfirmandundervisning, ni har säkert hört detta många gånger givetvis. Vad är det som definierar ett äktenskap, ett kristet äktenskap? Jo, det är tre saker. Därför ska en man lämna sin far och sin mor. Och det vi ser här då i beskrivningen här, det är att det är något aktivt som händer. Det är någonting som, det är en rörelse som sker. Mannen lämnar sin familj för att bilda en ny enhet med sin hustru. Och för oss är det ganska självklart i vår del av världen att man flyttar ifrån sina föräldrar. Och så gifter man sig och så bor man tillsammans med en ny person. Vi bor oftast inte hemma hos våra föräldrar och så vidare. Det är mycket ovanligt i vårt land. Utan för oss är det självklart att vi lämnar hemmet. Och det gör man redan innan man är gift givetvis. Vi bor ju själva och så. Vi har en helt annan livssituation i vår del av världen. Men i en del andra kulturer så är detta revolutionerande. Därför i många andra kulturer så är det alltid kvinnan som flyttar till mannen. Men här säger Herren liksom att det är mannen som ska flytta. Och det här är en väldigt tydlig tecken på att man ska inte knyta sig till föräldrarna, vare sig hos mannen eller hos kvinnan. Utan att Gud vill att nu ska en ny enhet bildas som ska vara en ny gemenskap. Sen betyder inte det att man kan ha gemenskap med både den ena sidan och den andra sidan. Men man ska liksom inte knyta sig till en familj. Utan man ska vara en ny enhet, skapa Gud här. Så det här är väldigt revolutionerande i en del familjer. Det ska bildas en ny enhet. Och det här är ju något då som ska synas. Det är det som är liksom poängen i det Gud säger här. Mannen flyttar. Någonting sker. Någonting blir synligt. Och det ska samhället veta om. Alltså det här ska inte ske i hemlighet. Utan det ska proklameras så att alla vet att nu skapas en ny enhet där. Mellan mannen och kvinnan. Alla ska veta det. Ingen ska gå ifrågande över vad det är som sker. Och hur detta då synliggörs i olika kulturer, det är skillnad i olika kulturer hur det synliggörs. I vårt land och i vår del av världen så sker det ju genom en vigsel i kyrkan. Att man liksom viger sig inför Gud. Och på det sättet kan ju hela vänskapskretsen veta, nu är det vi två. Familjen kan veta, det är vi två. Samhället får veta, det är ni två. Alla vet att det är de två. Det är inget smussleri, det är inget hemlighetsmakeri. Och man gör det inför Gud och säger ja inför honom i ett äktenskap. Det är liksom den offentliga delen. Sen kan man gifta sig borgerligt också. Det är ju vanligt idag. Där är inte Gud med på det sättet, där man lovar inte inför Gud. Men det gör man i en kyrklig vise. Då ställer du det inför Herren och lovar det är vi två. Alla får veta detta. I andra kulturer så kan man gå in i en hydda. Mannen och kvinnan tillsammans går in i en hydda. Och hela stammen ser på att de går in i en hydda. Och på det sättet så proklamerar man, nu är det vi två. Och så har man liksom offentliggjort det för alla. Så detta är den offentliga sidan av en vigsel. Alla ska veta att det sker. Och hos oss gör man det genom giftermål. Och det andra då som definierar ett äktenskap. Det är att hålla sig till sin hustru. Och här kan vi se att Gud redan ifrån början sa att det ska vara två personer. Det ska vara en man och det ska vara en hustru. Så därför går det till exempel inte då som idag har man börjat prata om i samhället hos oss. Så har man pratat om polyamorösa relationer. Man har inte pratat om äktenskap än, det kommer tror jag. Men än så länge är inte det på tapeten, vad jag vet i alla fall. Men det är inte Guds tanke. Och då kan man fråga sig, vad är polyamorösa förhållanden? Vad är det för någonting? Jag lärde mig det bara för ett halvår sedan. Jag hade ingen aning om det innan. Sån är jag, kan inte så mycket. Men det är när en kvinna till exempel väljer att leva ihop med två eller flera man sexuellt. Som i en gemenskap. Eller tvärtom, en man väljer att leva med två eller tre eller fyra hustruar i en gemenskap. Det kallas då för polyamorösa förhållanden. I alla fall som jag har fattat det som att det är. Att man har många liksom. Man är poly. Det pratas väldigt mycket om det idag. Att man är poly. Man har många. Ja. Men då kanske någon ställer den här frågan till mig. Men Eva-Lotta Kjellberg, hur är det nu egentligen? Men många av de här kungarna levde ju så i Bibeln. För så är det ju.
Om du läser Gamla testamentet så ser du det. Käre någon, jag tror det var Salomo som hade, hur många var han hade? 700 hustrur. Jag fattar inte hur han orkar den karln, men det var en annan sak. 700 hustrur plus bihustrur. Jag tror det var 300 bihustrur. Så jag tror han hade någonting på 1000 kvinnor. Så man kan fundera på, jag menar, hallå Eva-Lotta, vad händer nu då? Bibeln säger ju faktiskt detta. Ja, det gör den. Men det betyder inte att Bibeln igen, eller att Gud egentligen tycker att det här är något bra. Bara för att det liksom beskrivs att det här är ett sätt man lever i Bibeln, så betyder inte det att Gud säger, ja, och därför ska ni också leva så. Därför det som är så härligt med Guds ord, tycker jag, det är att Guds ord tar upp allt, både det som är bra och gott inför Gud och det som är dåligt och förkastligt inför Gud. Alltså Bibeln beskriver livet precis som det är, både det positiva och det negativa. Och det finns ett ord i 5 Mosebok 17:17 där Herren faktiskt ger riktlinjer för hur en kung ska vara när man nu ska välja en kung i Israel. Och då säger Gud så här om kungen: han får inte heller skaffa sig många hustrur för att hans hjärta inte ska avfalla. Så här ser vi väldigt tydligt ändå hur Gud säger, det är inte okej att ha det så här. Men många av kungarna levde ju i uppror mot Gud. Precis som du och jag lever i uppror mot Gud. Och så var det också på den tiden. Men Gud säger tydligt här att man inte ska ha mer än en hustru. Han ska inte skaffa sig många hustrur. Så Bibeln skönmålar inte tillvaron, utan även det brustna finns ju i ordet som du och jag kan få läsa. Och så ser vi också hur Gud talar alltså om ett äktenskap mellan man och kvinna. Och att de ska ha en trogen relation. Man ska hålla sig till. Det vill säga, Guds tanke är att den du har gift dig med, det är den du ska leva ditt liv tillsammans med under resten av sitt liv. Och nu vet jag att det här griper en del av er. Men det är så Herren tänker. Och det är så han har planerat. Och det var så han tänkte när han skapade människan. Och sen det sista då som definierar ett äktenskap, det är att de ska bli ett kött. Och det här syftar då på den sexuella relationen. Ett kött syftar då enligt Stefan Gustafsson som arbetar på Apologia. Han säger så här att ett kött syftar på två kroppar som smälter samman. Jag tycker det är fint. Jag tycker det är väldigt vackert. Två kroppar som smälter samman. Det är någonting positivt, någonting närhet. Det finns någonting intimt i det uttrycket. Och det är vad det här ordet bli ett kött menar. Det är någonting som liksom för samman makarna. Det blir som ett klister i äktenskapet som håller samman ett äktenskap. Om äktenskapet är gott och positivt. Jag vet att inte alla äktenskap är det. Men nu talar vi om det som Herren hade tänkt i sitt ursprungstänkande. Så den sexuella föreningen då fullbordar ju ett äktenskap. Alltså någonting skapas emellan detta när man har en sexuell relation och så. Idag finns ju en väldigt tokig tanke i samhället som även fanns på min tid när jag var ung och sådär. Men som ännu mer har blivit tydlig i vårt samhälle idag. Det är att du kan skilja på sex och kärlek. Att man liksom tänker att nej, men jag kan ha sex, det är bara min kropp liksom. Jag kan ha sex med den ena och efter den andra och jag kan liksom så. Jag behöver inte ha kärlek med. Och så tänker man liksom att det gör mig ingenting. Jag kan ha sex med olika personer så här. Men när jag hittar någon jag älskar, ja, då ska också kärleken finnas med som en dimension. Men att kunna dela på de här två, det är en lögn. Det är en stor lögn. Det går inte. Därför man far illa som människa. Du får fruktansvärt illa, och det ser vi ju idag. Jag hör ju de som jobbar med barn och ungdomar. Inte barn kanske, nu var det för fel. Unga vuxna ska jag säga, unga vuxna. När de får unga vuxna, både killar och tjejer i 20-årsåldern och upp till 25-årsåldern kanske. Som kommer till ungdomsmottagningar och så och säger, jag vill aldrig mer ha sex. Därför man har haft så mycket sex att alltså man är helt utsliten. Man vill inte mer. Och man har tappat allt för det. Och därför man har skilt på de här två. Det går inte. Utan du behöver liksom ha kärlek, närhet, gemenskap. Och det är det Gud vet. Och det är därför också Herren har sagt att sexualiteten ska ske inom äktenskapets ramar. Därför att det är något gott och någonting som liksom för samman makarna i en god gemenskap. Men när vi splittrar på det så får vi sårade människor och sårade liv.
Att ha sex påverkar oss på ett djupare plan än något annat. Det är inte som att ta en god macka och äta den. Inte alls. Utan det sker någonting i djupet av människans liv när vi förenas med en annan människa på det sättet. Och det kan vara något fantastiskt fint att göra det. Men det kan också bli så destruktivt, och det ser vi idag. När så många skiljer på de här två sakerna. Men när det går samman, då blir det en dynamit som Gud välsignar. Och det är därför som Gud också har sagt faktiskt att sexualiteten ska ske först inom äktenskapet. Att det är där, innanför den gränsen som Herren har sagt, där så kan ni liksom utforska och lära känna varandra och liksom upptäcka den här fantastiska gåvan som han har gett. Det är därför han har gjort det, han har sagt det inom här, för att vi inte ska bli sårade, skadade här när vi skiljer på de här två. Så det här är en enorm kärlek från Herren som han har gett oss i detta. Så här har vi alltså äktenskapets stiftelseord och ordning då. Man ska lämna, alltså gifta sig. Man ska hålla sig till en person. Och man ska bli ett kött, den sexuella gemenskapen. Och så här har ju Herren tänkt att det ska ske i den här ordningen. Nu vet ju både du och jag att det oftast inte sker så. Men i alla fall, det är ju detta som är Herrens ursprungstanke. Nu kanske någon tänker så här också då. Nej men Eva-Lotta, nu har du liksom hållit på för mycket och grävt i Gamla testamentet. Hör du, vi lever faktiskt i Nya testamentet. Alltså behöver vi verkligen hålla oss till det som sägs där när vi lever i Nya testamentet, i tron på Jesus? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Behöver vi verkligen följa detta? Då ska vi gå till Nya testamentet och så ska vi se vad Jesus säger och vad Paulus säger om äktenskapet. Och i Matteus 19, som vi ska bara läsa några rader därifrån, så har Jesus ett samtal, kan vi läsa om, med en grupp fariseer. Och så frågar de här fariseerna Jesus så här: är det tillåtet för en man att skilja sig från sin hustru? Eller rättare sagt, att ge ett skilsmässobrev till sin hustru. Får man lov att göra detta? Jag kommer inte gå in på detta med skilsmässa idag. Men det kan vara intressant att bara veta det, att på Jesu tid så fanns det två olika teologiska skolor som låg lite granna i strid med varandra. Hör och häpna, det är inte bara i dagens samhälle och i dagens teologiska värld. Man liksom lite granna ligger i strid med varandra i olika frågor. Utan det gjorde man också på Jesu tid. Och de här teologiska skolorna, de hade till exempel då olika uppfattningar om skilsmässa. Och en skola hette Hillel. Och den hade en liberal hållning när det gällde det här med skilsmässa. De ansåg att man nästan kunde skilja sig från vilken orsak som helst. Hustrun brände maten och det var inte gott. Det var orsak nog för att skilja sig enligt den skolan. Så där var man otroligt liberala i synen på skilsmässa och så vidare. Och den andra skolan då hette Shammai och var mer konservativ. Och de menade då att man kunde endast skilja sig från sin hustru då, om hon hade begått äktenskapsbrott. Och i Matteus 19 då, vilken skola möter vi där? Jo, men då möter vi Hillelskolan. Det är från Hillel-teologin som de här fariseerna kommer och ställer den här frågan. Det kan man förstå när man läser det Jesus säger här. Så nu ska vi se, vad säger då Jesus till de här fariseerna från Hillelskolan? Teologiskolan om äktenskapet. Då läser vi vad det står i Matteus 19:3-6. Några fariseer kom fram till honom för att pröva honom och sa: får man skilja sig från sin hustru av vilken orsak som helst? Han svarade: har ni inte läst att skaparen från början gjorde dem till man och kvinna? Och sa: därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru. Och de två ska bli ett kött. Så är de inte längre två utan ett kött. Vad Gud har fogat samman får alltså människan inte skilja åt. Och det Jesus, ni får gärna gå in och läsa vidare här sen i fortsättning av kapitel 19. Här, men här ser vi då att det Jesus gör här när han får den här direkta frågan. Så säger han inte så här: nej, men du vet det Gud sa i skapelsen, du vet, jag ändrar sig här nu. Nu har vi liksom lite en annan syn idag. Utan nu får vi tänka på ett nytt sätt idag. Vi måste utveckla vår tanke. Nej, han säger inte det. Utan det Jesus gör är att han direkt kopplar tillbaka till vad Gud sa innan syndafallet.
Och det han gör det är att han egentligen bara bekräftar det Gud gjorde där och säger det gäller också idag. Så han liksom tar inte bort någonting av vad Herren har sagt, utan han bara bekräftar äktenskapets instiftelseord och säger att det fortfarande gäller. Det är fortfarande så att äktenskapet är ett förbund mellan man och kvinna och att den sexuella föreningen ska ske inom äktenskapets ram. Så det Jesus gör då det är att han inte förändrar det Gud har sagt ifrån början, utan han bekräftar detta. Och så ska vi ta Paulus också, sen börjar jag komma lite grann på upploppet här. Vi ska titta på Paulus också, vad han säger. Och vi ska gå till Efesierbrevet 5. Och det här är en jättespännande text som verkligen utmanar nutidens människa, kan jag säga. Så gå gärna hem och läs den också i eftermiddag. Men han gör en utläggning om relationen mellan mannen och hustrun i ett äktenskap. Och det är en mycket utmanande text för vår del av världen. Men den börjar väldigt bra i alla fall. Man kan väl minst ta till sig det. Underordna er varandra i vördnad för Kristus. Det är positivt. Så det är i alla fall det som är själva grunden i det Paulus säger här. Sen menar han att vi ska underordna oss varandra på lite olika sätt som man och kvinna. Men grunden i det han säger det är att vi ska underordna oss varandra. Och det här är den äktenskapliga grundsynen i Bibeln. Att mannen och kvinnan i ömsesidig respekt för varandra ska underordna sig varandra för att det ska spegla Kristus. Men hur vi ska underordna oss varandra, det får vi tala om en annan dag. Det kan bli spännande samtal omkring det, utifrån vad Paulus säger här. Men det är också tydligt att Paulus nu, han har en unik syn på äktenskapet. En helt unik syn på äktenskapet utifrån dåtidens syn på detta. Därför i Romarriket var det kvinnan som hade skyldigheter gentemot mannen. Men mannen hade inte samma skyldigheter gentemot kvinnan. Han kunde göra lite grann som han ville. Och så kommer Paulus här nu och han ändrar på det radikalt. Därför han säger i Efesierbrevet 5 att även mannen har ansvar för kvinnan. Och det här var inte så på den tiden. Och vi kan tycka, Paulus, varför säger du så där? Men vet vi bakgrunden och förstår att Paulus är ytterst radikal i sin syn på så att säga, gemenskapen i ett äktenskap mellan man och kvinna som inte fanns på den tiden. Så han gör något mycket radikalt. Så gå gärna hem som sagt och läs detta. Det han säger är unikt på Paulus tid. Men det jag vill att vi ska lägga märke till idag, det är den koppling här som Paulus gör mellan äktenskapet och kyrkan. Och då läser vi vad han skriver i Efesierbrevet 5, 28 till och med 32. På samma sätt är männen skyldiga att älska sina hustrur som sina egna kroppar. Den som älskar sin hustru älskar sig själv. Ingen har någonsin hatat sin egen kropp, utan man ger den näring och sköter om den. Så gör också Kristus med församlingen, eftersom vi är delar i hans kropp. Därför ska en man lämna sin far och sin mor och hålla sig till sin hustru, och de två ska bli ett kött. Denna hemlighet är stor. Jag talar om Kristus och församlingen. Så återigen bara ser vi Paulus, han gör samma som Jesus. Han plockar upp Guds ord innan syndafallet och säger det är så idag också. Det finns ingen förändring här emellan, utan både Jesus och Paulus bekräftar det Gud sa från början. Men här ger oss Paulus en djupare förståelse över varför är det så viktigt med det kristna äktenskapet. Alltså varför är det så viktigt att vi faktiskt går in under den gemenskapen? Jo, därför att det kristna äktenskapet har en unik roll. Vi ska spegla Kristus i den här världen. Också genom vårt äktenskap. Och det här kan man ju nästan få lite hicka, kan jag tänka mig, för er som är gifta eller sådär, har varit gifta och så. Hur ska det gå till? Ja, det kan man fråga sig. Men det är det som är Herrens tanke här med äktenskapet. Det är liksom inte bara att vi ska så att säga, gifta oss för att få skydd. Jag menar, äktenskapsbalken är ju den starkaste lagstiftning vi har i Sverige. Det går inte att jämföra med sambolagen. Utan äktenskapsbalken är så stark i vårt land. Men det är inte bara därför som vi ska gifta oss. Utan det är också att äktenskapet har ett djupare perspektiv av att spegla Kristus.
Alltså relationen mellan mannen och hustrun, mellan barnen och sina föräldrar och allt det här ska vara en spegel av Herren. Det här är ju inte så himla enkelt givetvis, det är, så är det ju. Men det är det som Paulus säger, det är hemligheten med äktenskapet. Att det finns något djupare här som vi liksom behöver påminna oss om. Att det inte bara är det vi är gifta liksom, utan det finns någonting annat som Herren tänker. En djupare gemenskap. Så det kristna äktenskapet då ska alltså i sin gemenskap synliggöra gemenskapen som på ett osynligt sätt finns mellan Kristus och församlingen. Ja, ni? Så det här liksom gör också att äktenskapet, tänker jag, får en annan nivå att vara gifta med varandra. Det visar på Kristus. Så man skulle kunna säga, tänker jag så här, kanske lite slarvigt men ändå. Men jag tänker att man kan säga så här i alla fall. Att ett kristet äktenskap är en minikyrka som ska visa på förhållandet mellan Jesus och hans barn. Vi är en liten minikyrka, har ni tänkt på det? Hemma i er familj så går ni omkring en liten kyrka och pekar på Kristus i er relation. Ja, vad är det nu jag har försökt säga här idag? Vad är det som Gud säger om äktenskapet? Jag tror man kan sammanfatta det så här. Utifrån skapelsen, Jesu egna ord och Paulus, är ett äktenskap officiellt. Det är heterosexuellt mellan två människor. Det bygger på trohet. Det skapar utrymme för den goda sexualiteten som Gud har gett människan. Och det är en bild på relationen mellan Jesus Christ, som Jesus Kristus har med sin församling. Det är idealbilden som du och jag ska ha som spegel när vi tittar på oss själva och på våra egna liv och på vår egen gemenskap. Det är det. Nu har vi verkligheten här, mina vänner. Ja, jag vet det. Jag vet att det här är inte så enkelt. Men vi behöver liksom ta till oss detta och liksom prata med varandra och med Herren om det här. Jag tyckte jag ska avsluta, men jag tycker den här bilden var så underbar. För det här är ju våra liv, eller hur? Spruckenheten. Alltså det här är inte så enkelt. Vi har skilsmässor, vi har otrohet, vi har alla möjliga saker som liksom bara flödar också i våra sammanhang. Men trots denna spruckenhet som vi har så finns Guds nåd som bara vill lysa igenom din spruckenhet. Han vill föra dig och mig till omvändelse och till upprättelse på honom. Men vi behöver liksom ha med oss det här, att det är det här vi ska så att säga ha vår blick fäst för. Det är så här Herren har tänkt. Sen lever vi i en brusten värld då det är så här. Men det betyder ju inte att vi kan ta bort det här, eller hur? För det är fortfarande det som är liksom det vi ska sträcka oss mot. Men sen lever vi i spruckenheten och brustenheten. Och då vill Herren komma med sin nåd och sin upprättelse till både dig och mig. Och säga, nu tar vi tag i det här, nu går vi vidare. Nu tar vi nya steg tillsammans. Och det här är också viktigt att få säga i de här sammanhangen. Därför det är inte lätt att vara människa. Och det är inte lätt med relationer överhuvudtaget. Det är väldigt, väldigt svårt. Men detta är ändå den så att säga grund som du och jag ska stå på. Nog om det här då. Nu tackar vi. Nu tackar vi dig Jesus för att du vill komma oss till mötes. Du ser att det här kan röra upp ganska mycket känslor hos många av oss. Vi har erfarenheter som är goda, som är glädjefyllda. Men vi har också erfarenheter som kan vara smärtsamma. Separationer, skilsmässor. Ja, allt Herre som vi människor har drabbats av och som vi lever mitt i Herre. Men jag tackar dig Fader för din nåd och barmhärtighet som bara utgjuts från Golgata kors varje sekund i våra liv. Och nu vill jag be Herre att du kommer till var och en av oss. Och har ordet fått tala och har ordet fått tryck och liksom fått göra en liten tagg i våra hjärtan Herre. Så låter vi den taggen sitta där och så får du verka i våra liv. Men Herre, om jag har sagt någonting som på något vis har fått en människa att känna sig fördömd av mina ord, då vill jag Herre att du tar bort det i den personens hjärtan. Så att jag liksom, ja, så att du Herre inte låter mina ord få skapa sår och svårigheter i våra liv. Men tack för att ditt ord är levande och klart och tack för att det är det bästa för var och en av oss. Om detta ber vi i Jesu namn. Amen. Och så kan vi gärna prata om detta vid fika.